Sant eller falskt, motivera. Tangenten till kurvan y är lika med 1 genom x. Har lutningen minus 1 i en punkt där x är minus 1. Så det jag får göra här, det är att jag får sätta in det här i miniräknaren. Jag börjar med att skriva f av x är lika med 1 delat med x. Sådär. Trycka enter. Och sen skriver jag f prim. Och så tar jag parentes och så skriver jag minus 1. Så söker jag då derivatans värde när x är minus 1. Och då ser jag att resultatet blir minus 1. Så svar. Det här är sant. Och så sen så skriver jag på följande sätt då att derivering av funktionen med hjälp av GeoGebra ger att derivatans värde är minus 1 när x är lika med minus 1. Det vill säga y prim minus 1 är lika med minus 1.